en värld fylld med ideal och prestation vill jag ta bort stigmat bakom träning och istället rikta fokus på varför folk egentligen tränar. Forskning har länge visat på träningens positiva inflytande på såväl den mentala som den fysiska hälsan. Men vad är det egentligen som driver träningsmotivationen framåt? Mitt namn är Maja Panvik och i den här programserien vill jag visa på mångfald inom träning och djupdyka i folks varför. I dagens avsnitt möter jag upp influencern Hanna Friberg som under 15 års tid har influerat inom mode, skönhet och hälsa. Hanna har genom åren utövat allt från yoga till thaiboxning och tog i år sig an den stora utmaningen att åka Vasaloppet. Idag ska jag få testa på Hannas träningsrutin, men framförallt ta reda på hennes varför. Varmt välkomna till premiäravsnittet med Mitt Varför tillsammans med Hanna Friberg! Så kul! Välkommen! Tack. Alltså jag är så glad att du ville vara med just idag. Ja men skitkul. Jag känner att det här känns ju jätteroligt. Ja visst. Idag så ska vi djupdyka i dig och din träning. Ja. Jag är så taggad på att få höra allt runt omkring. Men jag tänker att vi börjar från ruta ett. Mm. Hur började allt? Har du liksom allt tränat eller? Ja, alltså jag var ju den här personen som testade alla sporter när jag var liten. Är det så att jag har liksom spelat innebandy, handboll, fotboll, orientering. Och liksom basket. Alltså jag såhär, jag liksom testade allt. Men jag var aldrig bra på någonting. Nej, jag var men du liksom fastnade heller inte alltid för någonting, utan du testade runt. Ja, jag testade runt. Tyckte väl kanske att handboll var roligast. Men liksom blev aldrig riktigt duktig. Så sen började jag springa. Okay. Och det är typ det som jag har gjort liksom hela livet. Alltså det som har hållit i sig längst. Fattar. För vi är ju på Djurgården idag och du ville mötas upp här. För jag ska ju få testa på din träningsrutin. Exakt. Berätta. Alltså Djurgårdsvarvet är mitt finaste, bästa varv i liksom världen. Alltså det är så fint här. Alltså sån idyll. Och jag kan gå 2 gånger om dagen. Kan jag liksom köra varvet här för jag tycker det är, alltså det ger mig sånt lugn typ. Jag ska säga 2 gånger om dagen. Så här är liksom, och jag är alltid här. Ditt andra hem. Så jag brukar springa eller promenera, liksom långa promenader här i kring liksom. Och sen så är min andra bästa grej megaformer som jag älskar, som är liksom lite mer lågintensiv träning men som är sjukt, sjukt, sjukt jobbig. För jag vet att du har ju varit inne på det här med att du gillar lågintensiv träning, men där är ju så här löpningen sjuk kontrast. Eller springer du långsamt? Eller jag tänker springer du där? Alltså ganska långsamt och ganska långt. Typ joggar egentligen. Ja. Alltså jag springer inte. Vi ska ju köra Djurgårdsvarvet idag. Brukar du köra hela eller hur brukar det se ut liksom? Alltså jätteolika beroende på vad jag känner för. Så det finns ju liksom ett som går runt hela Djurgården också som är så här jättefint längs vattnet som man ser Nacka. Och det är ju, blir ju typ en mil så det kanske jag kör en gång i veckan. Men annars så brukar jag liksom hålla mig kring kanalen. Ja men för det är väldigt tacksamt för man kan ju också köra ganska olika rutter liksom eftersom det finns olika broar så kan man ju avgöra distanser. Exakt. För de som inte bor i Stockholm, vad är Djurgårdsvarvet? Alltså det är ju en runda som går runt hela Djurgården. Ja. Och så finns det också längs kanalen. Så det är lite olika vad man säger är Djurgårdsvarvet. Så det finns hela Djurgårdsvarvet som är runt hela Djurgården. Ja. Och sen finns det liksom kanaler. Ja. Och vad är Djurgårdsvarvet för dig? Ja. Djurgårdsvarvet för mig är, nej men det är typ min, alltså ärligt talat min så här frizon. Alltså här, om jag typ har ångest eller liksom mår dåligt eller på något sätt så brukar jag alltid ta en promenad runt Djurgårdsvarvet. För att liksom, det är, men jag älskar att vara här. Alltså jag älskar att vara här. Och jag skulle också vilja veta så här, en vattendelare när jag kommer till löpning. Lyssnar du på musik, podd, ingenting alls? Jag lyssnar absolut på någonting. Ja, och vad? På oftast musik. Jag kan lyssna på podd också, men jag tycker att musik är liksom men det är det. Då får du till det här runners high. Exakt. Och vilken är liksom din go to låt att så den här när det blir extra kämpigt då sätter du på den här. Men typ Levels med Avicii. Alltså den funkar. Så slaget. Ja, riktigt riktigt bra. Kul. Men vi ska ju springa en liten runda idag. Och är du redo? Ska vi köra igång? Jag är så redo. Let's go.
fan vad skönt. Så löpning är topp ett. Värsta jag vet. Är det så? Ja, alltså det här var bara för din skull. Men gud, jag älskar ju löpning. Alltså, och det... speciellt, alltså jag har typ aldrig sprungit och pratat med någon. Nej. Och det blir liksom, då kan man inte andas normalt. Man ska liksom försöka ha en så normal röst som möjligt. Alltså då kommer du där när jag berättar vad jag har gjort. Vad har du gjort? Jag har ju kört en springdejt med en kille. Kille en gång. Hanna Friberg! Och det var, men då fick man ju verkligen så här. Nej, alltså det är det värsta, för jag vet inte om ni ser det, men jag har liksom såhär svettmustasch. Och liksom, jag fick ju typ håll där i mitten, men jag vågade inte säga någonting. Jag bara såhär, du vet, knep tummarna och bara såhär. Hoppades för det bästa. Nej, men jag, ja, vi körde en springdejt. Alltså absolut topp tre sjuka dejterna kanske jag har gjort. Men det blev var ändå... en dejt nummer två? Det har inte blivit det än. Nej. Vi får se. Så ingen tips från coachen, ingen springdejt. Men nu är det gjort. Alltså, atmosfären är magisk. Ah. Jag skulle säga att det här får... Om jag ska köra toastar, fem toastar, så får det här 2 av 5. Bara för att du hatar att springa? Ja, alltså det drar ju verkligen ner det. Men det som höjde det från en 1 av 5, det var ju springa med dig, men också hela, alltså idyllen. Jag tycker 2 av 5 var jävligt dåligt betyg. Men okej, okay, men jag ska säga det, 2,5, 50%. Ja, 50%. Alltså jag hatar ju fortfarande att springa. Så att, ja. Och sen så det var så fint, de sitter liksom och målar längs vattnet. Så att en sån dejt. Kan du bjuda ut mig på. Men ingen springdejt. Ingen springdejt. Ingen springdejt. Men Hanna, vi ska vidare till nästa aktivitet. Men jag tänkte att vi kanske vill fylla på med någon form av energi. Så jag tänker vi drar till nästa ställe nu. Okej, nu har vi hamnat på Joe & Juice för att ladda upp med lite ny energi efter löprundan. Hanna var ju oberörd, men jag behövde kanske ladda på med ett och annat. Men Hanna, det här programmet går ut på att fråga dig om ditt varför. Varför tränar du? Så nu är jag väldigt nyfiken på att höra ditt svar. Alltså jag tränar ju för att jag mår så bra av det och får liksom endorfiner. Om jag typ vaknar upp på morgonen och inte har rört på mig på något sätt, eller så här, har en morgon, jag blir typ på dåligt humör. Alltså jag behöver typ gå, om det bara är en 10 minuters promenad, men bara liksom göra någonting. Eller liksom en liten yogasession eller något som är så här för mig själv typ. Skulle du säga att ditt varför alltid har varit det, eller har det liksom förändrats genom åren? Nej, det har nog alltid varit det. Jag har alltid haft en väldigt liksom sund syn på träning och liksom välmående på det sättet. För jag kan tänka mig att många som kollar på det här kanske vill hitta den relationen med träning. Men kanske inte riktigt landat i sitt varför. Och jag har ju en teori om att det är ganska bra att definiera sitt varför. För att jag tror att det är en stor nyckel till att man håller motivationen vid liv. Och sen i kombination med att man såklart hittar en träningsform som man känner att så här, är kul och allt sånt där. Men skulle du säga att det är nyckeln för dig att hålla igång? Att verkligen så här, ha ett tydligt varför? Ja, men 100%. Jag vet ju att det är för att så här, jag mår bra av det. Så det blir så här. Ja, men alltså, som jag sa lite såhär, om jag har lite ångest, så jag säger men gå på en promenad, en kort, jättelångsam kan det vara. Eller bara, egentligen typ att komma ut lite. Alltså såhär att man bara får komma ut, sätta sig på en parkbänk och bara såhär, ja men göra någonting. Precis. Varför åkte du då Vasaloppet? Det var nog liksom en utmaning lite på mig själv, att jag var såhär, fan, jag vill se om jag klarar det. Först var ju alla så här, men ska du inte åka Tjejvasan? Och då var jag så här, nej. Tjejvasan vet jag att jag kommer klara. Men Vasaloppet, det är jag lite osäker på. Så då var jag så här, ja men vi kör. Och så får vi se hur det går. Men jag hur myntades ju... allting? Alltså var det din mamma? För jag vet att din mamma hade väl åkt något år tidigare? Ja, min mamma har ju tävlat i längdskidor när hon var liten. Liksom. Eller innan hon fick mig och min syra. Så hon hade ju åkt öppet spår innan. Så hon har liksom åkt distansen, men inte själva Vasaloppet. Precis. Så det var ju typ självklart att jag skulle åka med henne. För jag kände liksom att jag ville inte göra det här själv. Jag ville ändå ha med mig någon. För det men var det hon som myntade själva idén? Nej, det var faktiskt Vasaloppet som hörde av sig. De hade väl sett att jag typ hade åkt längdskidor någon gång. Alltså det är en av de roligaste grejerna jag har gjort. Skulle du kunna tänka dig åka igen? Ja, verkligen. Det var så mycket känslor, alltså det var så mycket känslor, alltså jag grät ju liksom under loppets gång och jag skrattade och jag var, alltså jag vet såhär, det var så mycket i den här dagen och att man har såhär förberett sig så länge också. Så det var faktiskt, alltså det är en av de bästa grejerna jag gjort, 100%. Ibland som, alltså jag har ju, det enda jag jobbat med är ju liksom influencer-grejen.
Och jag kan uppleva så ofta att jag blir så, men dömd för det yrket liksom. Så fort jag nu, typ om jag märker att någon är lite dömande när jag berättar vad jag gör och jag säger att jag åker Vasaloppet, så ändras typ folks bild av mig. Man vinner lite förtroende. Ja, det är väl nästan så, och det är så det har blivit min också nu, att jag bara, fan det här var ju skitbra, för att du vet. Ja, exakt. Jag kan bli så trött på att så här, jag blir dömd för hela tiden. Ja, men det ska vara så glassigt och det ska vara så... Om man tänker att det enda man gör är liksom... Och, ta bilder på sig själv på, att man har lite mer. Ja, så det känns, det var liksom en liten så här... Jag ville typ göra lite för en sån grej också, det kändes så här... Jag kan faktiskt göra fler saker. Exakt. Än att bara ta bilder på mig själv. Du har ju berättat att du gillar löpning, det har jag förstått. Skulle du tänka att du kunna ta en annan utmaning där också? Alltså så här, springa någon lopp eller? Ja, absolut. Jag är ju sugen på maraton. Alltså maraton? Men jag är också livrädd för det. Så, men där också, jag vet att jag klarar ett halvmara. Mm. Det vet jag att jag kommer fixa. Men ett maraton, det är så här, det är jag osäker på. Så först var jag så här, ska jag anmäla mig och köra halvmaran i höst? Mm. Men sen så bara, nej. För det vet jag att det kommer klara sig, i så fall ska jag göra det på riktigt. Ja. Kanske, Men vi får se. Jag tror på dig alltså. Vi får se. I förhållande till det oberörd du var när vi sprang, alltså du har goda möjligheter. Du springer inte bara, utan du gillar ju även lågintensiv träning. Mm. Berätta vad vi ska göra nu. Alltså nu ska vi köra megaformer, som är typ pilates på så här en maskin. Det ser inte alls jobbigt ut, men jag tycker alltså, att vissa megaformerpassen är ju jobbigare än vad det var att köra Vasaloppet. Ja, 100%. För det är en helt annan typ av träning. Och har man inte testat innan så måste man ge det några gånger. För att det är lite svårt att komma in. Det är mycket liksom att tänka på, man ska göra allt så långsamt som möjligt. Så det är en annan typ av träning som jag inte har kört tidigare. Men det är också en ganska svår flörtad träningsform för att den är ju ganska dyr om man ska säga så. Alltså, dyr. Till skillnad från löpning som man kan göra vart som helst, när som helst, så är det här en väldigt dyr träningsform. Mm. Och som du säger, det kanske krävs några gånger innan man fattar hur man ska använda maskinen eller fattar, eller faller för den liksom. Men alltså jag har testat det 5 gånger tidigare skulle jag tro. Och det är så kul och så jobbigt. Alltså jag skakar efter typ 10 sekunder. Ja, men det är väldigt mycket uthållighet liksom. Det är kul. Så vi ska till The Place nu. Nu har vi tagit oss till The Place och den här magiska lokalen. Här har vi Stella som ska guida oss genom dagens träningspass. Yeah. Vad ska vi göra? Vi välkomna till The Place. Ja, vi ska träna någonting som heter Legree Fitness. Den här träningsmetoden är framtagen av Sebastian Legree. Yeah. Det är han som har gjort de här maskinerna och tagit fram träningskonceptet. Så hela den här klassen kommer vi göra på vår egen maskin. Vi kommer jobba genom hela kroppen. Ingenting kommer vi missa. Och efter 47 minuter är vi helt klara. Jag är livrädd alltså. Jag har ju testat det här några gånger. Och alltså, jag skakar så mycket. Så att, väldigt spännande. Men vi sätter igång. Vi drar igång. Dagens första övning är en wheelbarrow. Så vi kommer komma med knäna på första röda linjen. Händerna på de här runda plattformshandtagen. Vi hittar ut i en halv plankposition. Härifrån så låter vi bordet bara glida bak. Rörelsen kommer från axelleden. Yes, vi är igång. Så i våra coreövningar, eller i alla övningar, så ska vi verkligen se till att aktivera magen genom att suga in naveln mot ryggraden. Yes. Och när vi kör Legree Fitness så är det ju långsammare det går, desto bättre. Det är så jobbigt.
Jag började verkligen på riktigt skaka efter 20 sekunder. Alltså det var ingen skämt. Men jag har ju vant mig vid liksom lite övningarna. Men jag har aldrig haft så bra core-styrka som jag har efter jag börjat köra megaformer. Precis, det är det jag känner. Att jag är väldigt duktig i så här explosiva övningar och så här, där man har råstyrka. Mm. Men det här att hålla i liksom, ja, men, flera minuter samma, alltså bara så här, suga ut mjölksyran, alltså fy fan. Alltså, det är skitbra. Men jag, ja, det här, på tala om toaster, så får det här verkligen 5 av 5. Ja. Alltså, jag vill verkligen köra mer av det här. Men hörru du, tack för att vi fick hänga med på din träningsrutin. Ja, det var, skitroligt. Jättekul att ni ville följa med. Ja, men såklart. Jag tänkte att vi skulle avsluta med att du ska få dela med dig av ditt träningstips till de som lyssnar. Jag skulle säga att mitt bästa träningstips är att hitta en träningskompis som gillar typ samma typ av träning som dig. Det blir så mycket enklare att man får träningen gjord. Man vill inte svika sin kompis. Och det blir också mycket, mycket roligare att träna med någon, tycker jag i alla fall. Så det skulle jag säga är mitt. Om man vill liksom komma igång med träningen så är det mitt bästa tips. Snyggt! Mm. Tusen tack, Hanna! Tack själva! Var hittar vi dig någonstans? På Instagram, Hanna Friberg. Podcast, Måndagsvibe. TikTok. TikTok, Hanna Friberg tror jag heter det med. Så jag finns överallt. Ja, perfekt. Tack så jättemycket och vi ses igen i nästa avsnitt.